Agneta Sjödins besked om fångarna på fortet, sprungit mina sista varv där. Nu tackar Agneta Sjödin för sig. Fångarna på fortet är en riktig långkörare som för allra första gången sändes redan 1990. Så många avsnitt finns det av Fångarna på fortet. Under åren har en rad kändisar mött sina största rädslor i kampen om de 7 nycklarna och att därmed bli mästare på fortet. Över totalt 198 avsnitt har vi dessutom fått se en drös programledare leda deltagarna genom det franska Fort Boyard, men under de senaste säsongerna har radarparet Gunde Svan och Agneta Sjödin styrt spakarna. Agneta Sjödins ord om Fångarna på fortet. Under lördagen är det dags för säsongens sista avsnitt av succéprogrammet, och det är med både sorg och glädje som Agneta Sjödin blickar tillbaka i tiden. Kan inte låta bli att undra om jag sprungit mina sista varv där. Vi spelar inte in en ny säsong i år, den är skjuten på framtiden, men om det blir av och om det blir med Gunde och mig är svårt att säga. Vissa kanske tycker att programmet gjort sitt, andra älskar det fortfarande. Nya generationer har tagit det till sitt hjärta. Det är fantastiskt att få ha upplevt det under över 30 år, barn som kommer fram till en för att de älskar Fångarna på fortet så mycket. Det gör jag också, skriver hon i ett inlägg på Instagram. Kommer sakna det vansinnigt mycket. Hon riktar ett stort tack till programledarkollegan Gunde Svan och menar att tiden på fortet varit präglad av skratt och glädje. Jag älskar det. Om det här var sista gången så kommer jag att sakna det vansinnigt mycket. För det är en stor del av mitt hjärta. Huruvida det blir en ny säsong eller inte kvarstår att se, men än så länge får de trogna tittarna nöja sig med Agnetas tillbakablick på Instagram. Jag har valt ut några bilder ur mitt privata fotoalbum från de där allra första åren. Om det visar sig att det här är sista säsongen så, tack alla ni som hängt med i jakten på 7 nycklar. Stor kram och trevlig helg! När Svensk Damtidning når TV4 förklarar de att de återkommer med information. Fångarna på fortet har alltid ett hem på TV4 och vi återkommer när vi har något nytt att berätta, skriver kanalen i ett mejl till Svensk Damtidning.